Då säger vi välkomna till direktsändning här i Västmanlands Television. Det handlar om höstens sista match i Hockeyettan Västra. Direkt från TBO Ågården Arena där IFK Arboga tar emot Enköping. Och den här matchen gäller ju placering inför kommande fortsättningsserie som drar igång 28 december. IFK Arboga ligger inför matchen på en sjätte plats och har i praktiken ingen chans att klättra. Vid förlust däremot så kan Arboga tappa en placering. Och då handlar det om en poäng inför fortsättningsserien. Sjätte platsen ger 6 poäng medan en sjunde plats skulle ge 5. Så att på sätt och vis kan vi säga att fortsättningsserien börjar här och nu ikväll. Och det är bra drag här i TBO Ågården Arena. Hallen släcks ner och vi väntar tålmodigt på att IFK Arboga ska äntra isen. Så här långt bara dagens domartrio på plats. Kan även passa på att säga att det är Ladies Night här i Arboga. Där man har gjort lite extra jippo happening, håll igång för att få kvinnor och damer till hallen. Har även annonserats ut här ett koncept som IFK Arboga väljer att avsluta hockeyhösten med. Samtidigt ikväll så möts våra två andra västmanländska lag i denna hockeyettan-serie. Köping Hockey tar emot Surahammar med start även den matchen klockan 19.00 i Köpings ishall. Och Surahammar avsågade, har sista platsen i den här serien. Kommer att börja fortsättningsserien med 0 poäng på kontot medan Köping Hockey spelar för att behålla sin 10:e plats och kliva in med 2 poäng. Men här och nu riktar vi blickarna ner mot isen där blåklädda IFK Arboga gör entré. Och vi ser dem allihopa åka runt där. Kapten Niklas Noni, meriterade numera allsvensk meriterade backen Joakim Liljehök, Roman Simeonovs, Rasmus Kronstrand och övriga i IFK. Och för motståndet idag kommer här alltså i vita tröjor med gröna inslag som vi ska få se snart när hallen lyses upp igen, gästande Enköpings sportklubb. En övrig match att hålla ögonen på idag med av lokalt intresse även utan lokala lag är den som spelas ner i Skövde mellan Skövde och Grästorp. Det är så att Skövde ligger 3 poäng bakom IFK Arboga, kan gå om vid seger om IFK förlorar. Samtidigt som Grästorp ligger 1 poäng bakom Köping Hockey. Hoppas kliva om där så att resultatet i Skövde kommer även det att påverka Köping och Arboga inför fortsättningsserien. Men det kommer senare. Just ikväll, som sagt, IFK Arboga mot Enköping där IFK-kaptenen Niklas Noni hälsar på ESK-diton Andreas Persson. Och med det och med lite taggning vid respektive målbur så gör sig båda lagen beredda på nedsläpp. Och då får jag lov att presentera Arbogas lineup. Och nu ska vi få se IFK Arbogas första femma. Det är Alfons Falkqvist som får chansen i mål. Med nummer 1 på ryggen. Tackar. 28, Niklas Nilsson. Förste back att presenteras
Den spelskicklige nummer 28 Niklas Nilsson. Vid hans sida Vik meriterade Joakim Liljehök med nummer 16. Och här har vi en riktig Arboga profil, nummer 9 Freddy Jonsson. Och nummer 11 13 Andreas Lidberg. Och till sist då 11 Niklas Rigelius. Där har vi IFKs första lina den här kvällen. I IFK-båset, i vanlig ordning, den dynamiska tränarduon Anders Svedlund och Johnny Sterner, som inte lyckades ta sitt lag till allettan, men är på väg att ändå segla in på en meriterade sjätte plats, så länge det inte blir förlust här ikväll bara. Ett bra utgångsläge inför fortsättningen, i sikte för Arboga alltså, fortsättningsserien. Där får Alfons Falkvist göra sitt första ingripande i matchen. Iskall på den där pucken och IFK kan börja om här. Freddy Jonsson på språng. Tar med pucken in i anfallszon. Den energiska Jonsson får fram pucken till Rigelius. Rigelius som håller i lite har Hellgren med sig. Spelvändning från Enköping och här har vi tillfällig chans innan Martin Vakanainen, IFK-backen med nummer 3. Kliver in och bryter. Och där gör IFK sitt första byte. Andra femman inne. Där ser vi Kronstrand, Noni och Nordmark framåt med Vakanainen och Henrik Nordström bakåt. Gott försök därifrån Kronstrand. IFK försöker få checka upp. Det spelar sig en Köping ur. Här kommer ett gott försök, men Falkvist har inga problem att plocka den pucken. Född 1995, Alfons Falkvist, 20 år alltså. En av många 90-talister i detta unga IFK Arboga. Större delen av truppen är ju född mellan 93 och 96 med några undantag uppåt och neråt. Största undantaget Niklas Noni, född 88. Med rollen som ålderman nu när Corey Baker inte finns med i matchgruppen. Rydberg vinner den teckningen och Nilsson kan börja om. Lång puck mot Nilsson, missar Freddy Jonsson och vi har matchens första icing av blåsning. Tekning långt ner i IFK-zonen alltså. Och Freddy Jonsson får inte åka och ställa sig på andra sidan, gör det för sent. Så när Rydberg vinner tekningen finns ingen Arboga-spelare till höger om han. Och Enköping kan tillfälligt i alla fall hålla pucken i anfallszon. Där kliver Liljehök in och bryter. Får Jonas till spelare på sig, har Nilsson med sig. Nilsson missar passning mot Rydberg som fångar upp nästa puck istället. Men Emil Ripstrand, nummer 7 i Enköping, bryter. Och gästerna börjar om, här kommer ett långt uppspel. Mycket bra passning där från backposition. Gör att Enköping kan bygga upp igen, men IFK kliver dit. Bra försvarsjobb av IFK med Oliver Nordmark här med puck i spetsen. Nordmark håller i, väntar på passningsläge, kommer där.
Noni får inte med sig pucken, men först på den bakom mål. Får en tryckare och Enköping tar tillbaka. Och där har vi en offside-avblåsning. När Ludvig Tallqvist för in pucken i anfallszon för Enköping. 3 minuter spelade. Falkis vinner tekningen mot Charlie Hellström och Enköping sätter igång igen. Falkis lyckas inte få ner den där pucken på plexit. Enköping som har haft klart mest puck i anfallszon tidigt i matchen fortsätter ha det. Roman Semjonovs jobbar ner bakom eget mål. Får nästan tag i pucken, Enköping behåller den. Men väljer att byta med större delen av laget. Och vi har fortsatt sargdueller där Enköping spelare är starkast. Pucken nere bakom målet. Robin Larsson med pucken för Enköping, nummer 88. Lång passning längs blå linjen och Enköping spelar runt. Där får IFK tag i den till slut. Charlie Hellström får ut pucken i zon. Sterner får inte tag på den. Ja, 4 minuter spelade och IFK har än så länge inte fått mycket puck att jobba med. Kanske ändring på det här nu. Freddy Jonsson tappar den i mittzon, men då fångar Liljehök upp. Liljehök börjar om. Nilsson visar sig. Lugnar ner spelet lite grann. Sätter tillbaka på Liljehök som tar fart hela vägen nerifrån. Fram med pucken mot Ergelius som skickar ner en långt. Rydberg kan åka men hinner inte först. Jonsson åker på nästa, men det är en Köpingsspelare som är snabbast. Det smäller bra här nere i sargen. När Enköping tar tillbaka pucken. Bra jobb från båda lagen, men det är en Köping som har den. Och där ser vi ett par fina dragningar från nummer 7 Emil Ripstrand. Som kommer hela vägen fram till skott, men då står Alfons Falkqvist i vägen. Nordmark med tekningen förlorar den. Bra tekningsstatistik för Enköping. Särlund som har vunnit de flesta. Och nu får de ny chans när Falkqvist väljer att hålla den pucken som studsar in framför mål. Lite smålurig. Nordmark vill ta revansch från tekningspunkten här. Misslyckas och skott kommer snabbt. Och där har vi en mer kvalificerad räddning från Alfons Falkqvist som håller upp plocken och skyddar eget kryss. När Enköpingsspelare dammar på. Jag tror det var Ludvig Tallqvist med skottet. Nytt skott, Robin Larsson den här gången. Mitt i bröstet på Falkqvist som håller den. Och IFK får göra ett byte, byta ut hela femman. Få in fräscha ben. När Charlie Hellström och kompani ska ta försöka få tag i pucken och kliva ur defensiv zon. Hellström vinner tekningen till sig själv. Spelar enkelt i Kaiser. Kaiser får yta, väljer att gå. Får tillbaka pucken till Hellström. Hellström smiter igenom, skott från Sterner, smiter utanför. Larsson med kontringsläge för Enköping. Kaiser. Misslyckad pass mot Hellström och då är det Enköpings puck igen. Lite slarv på egen blå linje och Hellström kan ta tillbaka den. Bra offrat där från nummer 63 Ludvig Tallqvist. Och bra skridskåkning från Freddy Jonsson som håller kvar pucken i anfallszon för Arboga. Bra jobb av Jonsson. Får han hjälp då? Nej. Inte tillräckligt snabbt. Enköping vänder om. Falkqvist. Ingen icing där, väljer domaren att
fria. Och då kan ni hålla kvar pucken i zon. Rigelius får så när tag i den. Men Enköping klarar. Rydberg. Öppnar pucken mot Jonsson. Jonsson långt ut till höger. Tar sig runt målburen men tappar pucken. Och då får Enköping ut den via skridskon på Rigelius. ESK igen. Lite mer öppnare hockey de senaste minuterna. Båda lagen växlar anfall fram och tillbaka. När Enköping vill få fast pucken i offensiv zon. Och ett stolpskott där tror jag. Snabbt trapp från Kevin Weiskog. Och Falkvist kan ju omöjligt se den där pucken. Får tacka målvaktens bästa vänstolpen för det. Och här får Noni en chans. Och då får Arboga 1-0. När pucken sliter hela vägen fram till Niklas Noni. Ja, en blixtrande omställning. Signerad Niklas Noni. Såg vi när IFK besegrade Tranås här i förra sändningen. Och idag ser vi 1-0 till IFK hemma mot Enköping. När Niklas Noni förvaltar ännu en blixtrande omställning. Han är vaken när pucken kommer. Han snappar upp chansen omedelbart. Och i friläge är så där iskall. Som en hemförare, kapten och målskytt ska vara. Assisterad av Martin Vakanainen. Passning från Martin Vakanainen. Och andra assist från Alexander Hellgren på det målet. Målskytt. Nummer 24, kaptenen Niklas Noni. Och här har vi IFK chans igen. Semjono snappar upp en ny lös puck. Har spelare med sig, lägger in den framför mål. Pucken styrs ut. Och så är det, går det undan åt andra håll istället. Enköping sätter fart. Det är nummer 20, Johan Ek. Som trampade upp det anfallet. Närboga samlar upp. Kallt av Nordström så krockar han med egen spelare. Enköping får hålla kvar pucken. Men då jobbar Charlie Sterner. Bra eget sarghörn och ser till att IFK kan börja om. Behålla puck. Och nu ser vi att IFKs fjärde kedja får speltid första gången i den här matchen. Och vi ser nummer 12, Lukas Gustafsson på isen, född 1997. En ung spelare som lyfts upp och får chansen precis som nummer 18, Oskar Karlsson, född 1998, som bildar kedja med en betydligt mer rutinerade Mårten Jakobsson. Och Jakobsson får gå och sätta sig. Det är inte första gången han besöker utvisningsbåset här i TBO Ågården Arena. Förmodligen inte sista heller, 2 minuters utvisning den här gången. Och powerplay i Enköping. Då ska tilläggas att Jakobsson kan vara oerhört nyttig med sin uppoffrande, publikfriande och fysiska spelstil. Det är inte för inte som han är en av Arboga Armys favoritspelare sedan flera år tillbaka. Men just nu är han utvisad och då får IFK försvara sig med näbbar och klor. När Enköping sätter fart i alla fall. Och där kommer ett skott som Falkvist inte lyckas hålla. Returen rakt ut till Simon Cederborg Nilsson. Enköpings nummer 49. Står rätt, gör rätt och det är 1-1. Pucken dimper liksom ner i målgården framför han. Och det handlar om att stå rätt. Det är det som är det svåra. Avslutet i det här fallet var Cederborg Nilssons enklare i karriären, törs jag gissa. 9 minuter spelat lite drygt och vi har 1-1 här i Arboga. Samtidigt kan vi meddela att i Köping så har Köping Hockey gjort 1-0 på Surahammar. KHC befäster alltså sin plats, sin 10:e plats, och ser ut att kamma hem 2 poäng för fortsättningsserien. IFK, för IFKs del så räcker ju det här krysset
för att ta hem 6 poäng inför det som komma skall. Men IFK vill ju såklart bjuda publiken här på Ladies Night på en 3-poängare. IFK åter fulltaligt efter det där målet och Rigelius med pucken tillfälligt, men Enköping tar tillbaka. Litet slarv där och då kan IFK fånga upp den igen. Rigelius skickar ner pucken långt och ser till att Arbogas första formation kan åka och vila sig. Andra femman med målskytten Niklas Noni inne på isen. Det är just Noni som är på forechecka där. Och då kan Nordström vinna nästa puck. Kronstrand fångar in. Väljer att ta ett par piruetter snyggt. Släpper till Nordmark som släpper till Noni. Här kommer IFK med lite fart. Kronstrand vänder upp igen. Mycket kalla spelvändningar nu och då kommer Kaiser med skottet. Träffar domaren på knät, såg lite oskönt ut, men IFK med puck. Ny lyftning framför mål från Nordmark. Kaiser fångar upp. Nordmark igen. Hittar inte Kronstrand som drar och inte riktigt får med sig pucken. Behåller den i alla fall. Kaiser i backposition. Skickar en ny puck. Någon i styren över. Bra försök från IFK som skapar bra tryck just nu. Nordmark upp till Kaiser igen. Han skickar in den på nytt och vi har en retur. Vi har Noni. Skottet räddas och styrs utanför. Nordström försöker skjuta men då touchar en Enköpings klubba. Enköping slår ifrån sig i desperation och vi har en icing-tekning i offensiv zon för IFK Arboga. Charlie Hellström vinner den tekningen och då kan IFK hålla kvar pucken i zon efter lite flipper innan Enköping tar tillbaka den. Bra hemåt jobb där, signerat Semjonovs och även Charlie Sterner gör att IFK kan ta tillbaka pucken. Lilje har väntat på att spelare ska sätta fart runt omkring han. Får hjälp av Semjonovs men följande passning hamnar mot spelare i offside-position i Enköping istället. Charlie Hellström missar den passningen i mittzon och ESK börjar om. Hög forechecking från Sterner Semjonovs just nu. Båda överspelade i Enköping. Skickar ner pucken långt. Hela vägen ner till Falkvist bakom målet. Men då kan IFK börja om. Rydberg. Lång puck. Som Enköpings målvakt inte lyckas hålla. Det är alltså Rasmus Eklöv, nummer 32. I ESK-målet. Vi har spelat 12 minuter här i TBO Ågården Arena. Har du precis slagit på TV:n så kan jag berätta att det är direkt sänd ishockey härifrån Hockeyettan Västra. Sista matchen för hösten. Sista matchen inför fortsättningsserien. Och där är IFK Arboga i blått som tar emot Enköping i vitt. Och vi har ställningen 1-1. IFK-målet har gjorts av lagkaptenen Niklas Noni. Och vi ser en ny lång Enköpingspuck som kunde bli icing. Domaren väljer att fria när Charlie Hellström samlar upp. IFK får anfalla istället. Där har vi en bra öppnande passning från Kaiser. Nordström testar skott. Retur. Ingen IFK-spelare med på den i första läget så Enköping samlar upp. Men där kommer brytningen. Det går snabbt. Lilje högt med skottet. Tar reflexet. Semjonovs blir av med den bakom motståndarmålen, men vi har en ny icing-puck från Enköping. Och vi kan väl lugnt konstatera att efter ett par inledande minuter i egen zon så är det IFK som börjar ta över den här matchen mer och mer spelmässigt. Även om senaste målet var signerat Enköping. Kvitteringspucken. Så
Semyonos försöker gå köksvägen, hittar ingen framför mål, men IFK behåller puck i anfallszon. Liljehök fångar upp den, men är kvar i zonen. Trångt ner i sarghörna, och då tappar IFK pucken. Ny rensning från Enköping, men då kan Nilsson fånga upp. Och IFK börjar om, Liljehök. Enköping har det jobbigare och jobbigare nu. Lång puck ner mot sarghörn för IFKs unga Oskar Karlsson att jobba på. Där skickar Nilsson upp pucken. Jakobsson får sin tryckare, man lyckas leverera puck ner i anfallszon. Karlsson håller så när kvar den. Enköping får dumpa puck igen. Kallt gjort av Vakanainen, som har med sig Rigelius. Rigelius skjuter. Skottet tar i sargen över, och det är kontringsläge tillfälligt för Enköping. Men Kaiser är med på noterna. Rydberg fångar upp nästa puck. Ja, Enköping har svårt att spela sig ur egen zon just nu. IFK sätter den offensiva forecheckingen bättre och bättre. Den offensiva menar jag i anfallszon. Bra jobb där från Rigelius, som är så när snappar åt sig en passning mellan backarna. Hade kunnat bli farligt. Istället lång soloräd från Enköping. Vi har 4,5 minut kvar av den första perioden. När pucken studsar på någon spelare i IFK-båset, och då har vi en tekning. Frågan är var. Tror det ska vara nere i IFKs defensiva zon. Jajamän. Jobbar från Linus Andersson, nummer 10, som får fram pucket till Semyonovs, som förlänger ut. Det här snappar Sterner upp en löspassning, släpper till Semyonovs. Det är 3-2 tillfället, dragning från Semyonovs. Avslutar han bakom mål, Sterner, Hellström. Semyonovs vill ha puck, får den också. Studsar över klubban, han försöker skjuta. Andersson samlar upp, Hellström igen. Nytt skottförsök, retur, skottförsök igen. Bra IFK tryckt nu, Semyonovs. Öppnande passning, Sterner. Och då har vi en Enköpingsutvisning. Powerplay kommer att blåsas för IFK Arboga. Men först är det avvaktande. IFK försöker skicka in pucken via Semyonovs. Och där kommer utvisningen. Och publiken vaknar när IFK får sitt första powerplay för matchen. Enköpingsspelare 29 Andreas Lindqvist utvisas 2 minuter för hooking. 2 minuter hakning för Enköpings nummer 29 Andreas Lindqvist. Powerplay för IFK vid Nordmark i backposition tillsammans med Liljehök. Vi har Rydberg, Rigelius och Kronstrand framåt. Liljehök får börja om där när klockan snart tickar in och visar att 3 minuter återstår av period nummer 1. Här kommer Kronstrand. Får upp bra fart på rören, men lyckas inte omsätta det i puckinnehav. När Enköping skickar upp pucken i taket, och då har vi en tekning. I got this feeling on the summer day.
Mark med teckningen. Förlorar pucken. Se om Liljehök lyckas hålla kvar den i anfallszon. Nej! Brytningen. Köping har ut mot en tillfälligt istället. Och här kommer ett skottläge. Bra räddning Falkqvist och returen utanför. Skottet från nummer 20, Johan. Nej, förlåt. Nummer 81. Andreas Persson. Rydberg droppassar där till Kaiser som får börja om. Vi har 52 sekunder kvar för att vara exakt på det här powerplayet för IFK Arboga när PP-uppställning nummer 2 äntrar isen. Det är Kaiser, Semyonovs, vi har Nordström, Sterner och Charlie Hellström. Lite riskabelt passning där från Kaiser, men IFK lyckas ju börja om. Halvminuten kvar. Gäller att ta fart nu. Nordström kliver in i anfallszon. Får han med sig? Nej. IFK lyckas inte ställa upp riktigt och spela runt som hon vill. 10 sekunder kvar på det här powerplay nu. Och där får IFK tagit pucken. Kaiser testar backskott. Robin Larsson i vägen med skridsko. Enköping leder ut här. Och nu finns läge för kontring, men det finns också läge för IFK. Sterner som ettrigt jobbar fram pucken. Charlie Hellström. Håller i, väntar ut försvaret. Sterner. Tillbaka till Nordström den här gången. Nordström med skottet. Returen rakt ut i slottet. IFK spelar först. Kronstrand. Trampar runt, håller i och här kommer nytt skott. Nordström sitter i plexit bakom. Bra tryck där från IFKs nummer 7. Som får tillbaka pucken. Sista minuten nu. 50 sekunder kvar. Nordström trampar in i offensiv zon, men då släpper han den. Vill inte åka offside. 40 sekunder kvar. IFK med pucken. Sista chansen här då kanske. Lång puck upp diagonalare och då kommer pucken in framför mål. Nilsson med nästa skott och den sitter. Det är ett klapp-klapp-liv kan vi säga från Arboga. Först den här diagonalpassningen. Och sen åker pucken ner bakom mål. Och sen kommer nästa passning till Niklas Nilsson i backposition. Som har stora kanonen laddad. Slagskottet sitter där det ska. Hårt med precision, ribba in och vi har 2-1 för IFK 19. 34 på klockan. Niklas Nilsson. Assist på det, 14 Oliver Nordmark och 20 Rasmus Kronstrand. Målskytt alltså Niklas Nilsson. Ja, det där målet var helt klart värt lite jubel. Både passningsspelet som ledde upp till det från egen zon och sen Nilssons bussa som avlossades. Och börjat sluta den första perioden och den slutar 2-1 till Arboga. Skottstatistik i den oerhört, första. Läckert mål av Niklas Nilsson sätter punkt för period nummer 1. Så för att summera ställningen i denna sista match i Hockeyettan Västra säsongen 2015-2016 är att IFK Arboga leder med 2-1 efter period 1 hemma mot Enköping. Målskyttar Niklas Noni och Niklas Nilsson. Dubbelt Niklas så här långt. Samtidigt i Köping leder Köping med 1-0 mot Surahammar. Och i den där sjunde matchen som blir intressant för Arboga om de nu skulle tappa poäng så leder Grästorp med 0-1. Tabellställningen alltså oförändrad och IFK går mot ett mycket, mycket bra utgångsläge inför fortsättningsserien.
Om de behåller det får vi se alldeles strax. Vi ska ta lite periodpaus här, precis som spelarna, och ladda batterierna. Men alldeles strax är vi tillbaka här i Västmanlands Television för period nummer två. Så häng kvar så ses vi om en liten stund. God afton igen, vi är tillbaka direkt härifrån TBO Ågården Arena. Det är en och en halv minut kvar ungefär till period nummer två. IFK Arboga och Enköping är det som gör upp. Och vi har sett domartrion stå och rätta till isen lite grann. Det var någon form av vätska som har spilts ut där under periodpausens happening, om det var parfym eller något shampooaktigt pris som tävlande i halvtids tävlingen, periodpaustävlingen, skulle vinna. Men nu har domarna fått ordning på isen och vi kan göra oss redo för spel. Ställningen är 2-1 till IFK Arboga som håller greppet om sjätteplatsen i Hockeyettan, vilket skulle ges, eller vilket kommer att ge 6 poäng inför fortsättningsserien. Återstår att se om Arboga lyckas hålla den platsen. Krävs ju minst poäng här idag mot Enköping för att vara helt på den säkra sidan. 2-1 alltså. Dubbelt Niklas i målprotokollet för IFK. Det var först Niklas Noni som öppnade målskyttet. Och 2-1 gjordes av Niklas Nilsson, backen. Men riktig kanon. Ett slagskott som gick ribba in. Enköping börjar aggressivt i andra perioden, men IFK lyckas spela sig loss. Men inte längre än så, för här kommer Enköping igen. Skottläge, räddning Falkvist. Lilje högstyr ut den här pucken med skridskon. Ofrivilligt, och då är det ingen icing. Enköping får börja om bakom eget mål. Det gör de ju bra. Riktigt bra till och med. Här kommer 63, Tallqvist. Jobbar hårt mot flera IFK-spelare. Som till slut lyckas få ut pucken. Kaltar Robin Larsson i mittzon, plockar ner med handen. Skickar tillbaks den ner i IFK-zonen. Snabb IFK-omställning tillfälligt. Kronstrand släpper på Noni som kommer i hög fart. Noni vänder runt och tar skott. Lurigt, men inget resultat, skottet utanför. Kronstrand samlar upp igen, gillar ju att vrida och vända lite i anfallszon, försöka hitta den där öppningen. Kommer inte där, skott på skridskor. Charlie Hellström istället. Kaiser. Skottförsök Kaiser, men då fångar Enköping upp den och då är det 3-2 här när Tallqvist vrider och vänder lite, passning kommer, räddning! Alfons Falkvist. Ja, det var öppet där tillfälligt för Johan Ek. Men Falkvist hinner dit med benskyddet och behåller IFK-ledningen. Kaiser till Semjonovs som trampar in i offensiv zon, hakas upp, ingen åtgärd från domarteamet. Skott istället från Kaiser, blockering och därmed tekning. Vi såg Rydberg förlora den tekningen, men IFK kan samla upp pucken igen via Falkvist. Snabbt spel från Lilje Hög till Nilsson som pressas upp. Får hjälp av Rydberg. Rigelius börjar om. Lång puck att jobba på för Nilsson som får hjälp av Jonsson. Ingen icing. Spelet går vidare. Ingen icing för att IFK-spelarna gör han först på den pucken. Rydberg styr den upp i gäst
Andebås och då har vi teckning. Och så kan vi passa på att meddela... Ja, lite sådär öppet spel med viss Enköpingsfördel även i början av period två. Det såg vi i första perioden. Nu har vi 3 minuter spelade och det var väl ungefär då IFK började växla upp i period ett. Får se om det kommer en liknande uppväxling här. Nordmark samlar in pucken, håller i lite kyligt. Skickar ner den i hjälmen faktiskt. På Rasmus Eklöf, Enköpingsmålvakten. Pucken studsar i taket men spelen går vidare. Nu får Nordmark chansen igen. Eklöf i vägen 2 gånger om. Skott vill i det här bytet Nordmark. IFK boll i pucken, Kronstrand. Skickar in via sargen till Nordmark som håller i felvänd. Vakanainen med. Och David Nilsson med. Laddar bussan igen men med ett styrskott. Som hamnar ner hos... ja, vart hamnar den egentligen? Det är IFK som är först på den där igen. Snygg öppnande passning där, signerat Enköping. Ripstrand tar med pucken in. Kaiser står i vägen och då är det kontringsläget åt andra hållet. Charlie Hellström, 2 mot 1. Har Semjonov, har Sterner med sig, 3 mot 1. Jag kan passa till Sterner, men han får inte till skottet. Pucken smiter över klubban. IFK fortsätter, Sterner. Lurig passning mot Hellström eller Nordstrand. Ingen av dem mottagare och då är det omställningsläge för Enköping. Och det här gör Arboga bra samtidigt som Sterner får en tryckare in i eget mål. Som Jonas tar med pucken in i anfallszon. Nordström med sig. Bra dragning Nordström. Får inte till skottet. Bra jobb där av Karlsson. Som med hjälp av Semjonovs delar ut ett par tryckare i Enköping dock med pucken. Skickar ner en långt mot Falkvist. Som håller i den där lite för länge. Trots att han är oattackerad och då har vi teckning i IFK-zonen. 5 minuter spelat av period nummer 2. Och samtidigt i Köping så har Köping Hockey greppat den där 2-poängaren inför fortsättningsserien. 2-0 nu hemma mot Surahammar. Mycket bra jobb där från Jakobsson och Gustafsson, men det resulterar inte i någonting. Mårten får jobba hem och tar tillbaka pucken där istället. IFK börjar om. Bra öppnande passning här. Kan Rydberg åka. Han spelade med sig. Skickar in den framför mål. Jakobsson först på returen. Får fram den till Jonsson. Som inte hittar blåklädd. Enköping istället. Mycket bra jobb där igen av Rydberg. Jonsson har omställningsläge tillfälligt men fastnar 1 mot 3. Passningen ur zon till Vakanainen. Hellgren. Kallt spel härifrån IFK, Vakanainen, Hellgren. Och så får man in pucken i zon. Bra jobb av Regelius som sliter fram den här pucken. De norpar den mellan skridskorna på IFK-spelare. Enköping tar tillbaka den. Bra räddar från Kevin Weisskog. Men Nordmark bryter. Går på skott. Många skott från Nordmark här i andra perioden. Ingen utdelning den gången. Men fortsatt IFK-tryck. Kronstrand hakas upp. Här kommer utvisning. Jajamän. Powerplay, IFK Arboga. När Enköpings spelaren Fredrik Lundin med nummer 69 på ryggen
Enköping spelare nummer 69. Får åka och sätta sig. Ashley Rydberg, Liljehök, Nordmark, Kronstrand, Rigelius. Där har ni IFKs första powerplay-uppställning. Det är de som är på isen här och går för mål nummer 3. Och där är målvakten Falkvist som startar det här anfallet. Som Kronstrand försöker bygga upp. Vrider och vänder lite. Där finns öppningen för Liljehök. Vrider och vänder igen. Byter kant. Nordmark. Kronstrand. Det här är Liljehök i backposition. Har någon med sig. Ja, snyggt spel. Rydberg. Kronstrand. Och där öppnar upp skottläge nu för Liljehög som väljer att släppa till Rydberg. Där kommer skott istället. Fastnar Kronstrand på returen. Ny retur från Nordmark. Som inte lyckas överlista Rasmus Eklöf så här långt. Räddning igen från ESK-keepern. Då har vi 1 minut 13 sekunder kvar på det här IFK powerplayet. PP-uppställning nummer 2, Kaiser, Nordström, Hellström, Semjonovs och Sterner. Pucken ligger fri för ett ögonblick, men det är Enköping spelare först på returen. Och då får IFK börja om, minuten kvar. En minut för de här fem grabbarna på isen att göra någonting av det här överläget. Kallt av Nordström som väntar in spelare. Nu kommer IFK med fart via Semjonovs. Öppnande passning till Charlie Hellström, ingen offside, tillbaka mot Semjonov som inte hinner dit. Och ny rensning, och då har vi någon spelare som är sänkt. Enköpingsspelarna är väldigt arga på Roman Semjonovs. Samtidigt som deras lagkamrat ligger och har ont i huvudet utan hjälm. Det är Fredrik Julin som har fått en smäll. Frågan är vad händer nu? Och vad hände? Vi får se vad domare Hampus Springare med hjälp av sina assisterande Johan Friberg och Jonathan Karlsson kommer fram till. Båda kaptenerna Noni och Persson framme för diskussion. Ja, pucken var inte i närheten så att det var nog få som hade ögonen på just den situationen där Julin fick ont i huvudet. Får se vad som döms här. Vi har tekning strax utanför IFK-zonen, nej. Tekningen sker hela vägen ner i IFK Arbogas-zon. Fortfarande powerplay för IFK Arboga. 40 sekunder kvar. Tekningsseger för Rydberg och då kan IFK göra ett sista anfallsförsök i det här powerplayet. Lite problem där, men IFK löser det. Rydberg, Liljehök, Nordmark med flera. Rigelius släpper in den för Rydberg som spelar ut den i zon. Liljehök hinner inte in och sen har vi en indianare och då har vi omställningsläge. Men Rydberg reder upp det där, fortfarande powerplay, 10 sekunder kvar, sista rycket här, Rydberg, Kronstrand. Och där är Enköping fulltaligt, IFK fortfarande med pucken. Och Enköping-spelaren från utvisningsbåset bryter Lundin. Och det blir anfall och blockering.
Ribstrand driver och vänder lite på Enköping, men fastnar på IFK-spelare. Bra öppnande passning från Sterner. Här är Semjonos som fortfarande har pucken. IFK tillfälligt i kontroll, men där kommer brytningen från Enköping. Lyckas hon spela sig ur det här också. Nej, brytning. Skott. Räddning med hjälmen från Enköpingsmålvakten på Charlie Hellströms skott. Kaiser. Nordström. Laddar. Ritland bryter. Bryter igen. Och då är det tur att Kaiser fångar upp. Nordström ser en lucka till vänster. Väljer att åka. Spelar ner pucken bakom mål, men det bryter Enköping. Rigelius tar tillbaka. Bra skridskåkning där från Rigelius. Fortfarande med pucken. Här kommer Helgen. Jonsson hela vägen bort till Vakanainen. IFK öppnar upp. Vakanainen trampar. Bra rörelse nu i IFK. Kommer något av det. Vakanainen missar den passningen bakom målet. Backen får samla upp. Stå på sig så här i duellen. Rigelius. En mot den här för Enköping istället. Ek. Enköping behåller pucken. Där kommer ett tjuksväg. Försök av Ek. Men Falkvist är med på noterna. Enköping börjar om, men då snappar Kronstrand upp pucken. Tillräckligt mycket för att få ut den ur egen zon i alla fall. Lite mer än halva matchen spelad när Enköping kommer till det här läget. Får till ett skottförsök där. 87 Filip Sobenko, men skottet utanför. 11 minuter spelat av period nummer 2. Fortfarande ställning 2-1 till IFK. Jonstrand. Tappar den pucken, och då har vi omställningsläge för Enköping. Falkvist kliver ut i målet. Rensar bakom kassen. Vilket gör att IFK kan få tag i pucken. Nordmark. Länge sedan IFK hade ett riktigt uppställt anfall nu. Semjonovs. Pucken fladdrar till lite. Får ändå med sig till Nordmark. Och här är Semjonovs på språng. Öppning. Här kommer skott. Patcha skridskon på Eklöv och skott utanför. Ripstrand istället. Missar den passningen. Enköping börjar om. Jonsson för Enköping åker nästan hela vägen. Och där smäller det mot Alfons Falkvist och vill... IFK-spelare och publik har en utvisning på Jonsson. Här kommer flera smällar. Ingen åtgärd åt något håll. Omställningsläge här via Ripstrand för Enköping. Då har vi en tydlig, klar offside. När Tallqvist är för het på gröten. Sju minuter kvar av period nummer 2 när IFK börjar om hela vägen nerifrån. Det fjärde linan som är inne. Gustafsson skickar ner den där pucken långt och då tvingas Eklöv hålla den. Och då har vi en offensiv teckning för IFK Arboga. Och Ladies Night, så kommer jag att räkna till 3. Och då vill jag höra ett kvinnligt brunstråd från alla tjejer som är här ikväll. 1, 2, 3! Sådär ja, vi kanske kan förbättra det där till tredje perioden. Nilsson
Tufft uppvaktad men lyckas vända runt ändå där. Bra gjort från IFK-spelarna att reda ut den där situationen. Lilje Hög släpper upp pucken på Jonsson. Jonsson på språng, skär in. Kommer inte riktigt in framför IFK-försvaret. Vändning åt andra hållet, men då är Enköpingsspelarna för ensamma i anfall. Arboga istället, Rigelius. Där åker Rydberg i backen utan puck, börjar smälla allt mer i matchen. Nordmark snappar upp det misslyckade uppspelet, skickar fram pucken mot Noni. Enköpingsförsvaret samlar upp den pucken. Men Noni tar tillbaka. Ja, bra jobb i alla fall av Arboga, även om de inte lyckas föra in pucken i zon på optimalt sätt alla gånger. Noni skickar ner den och sticker och byter, och då är Enköpingskommando istället. Matchen fortsätter svänga fram och tillbaka. Ripstrand. Och där kommer ett rappt skott och vi har 2-2. Ripstrand bara trampar in och skjuter rakt igenom både försvar och målvakt, kan man säga. Han hittar en lucka i bortre stolpen. Och Enköping hittar en väg tillbaka in i matchen. Det är kvitterat där. 2-2. Emil Ripstrand, nummer 7 i Enköping, målskytt alltså. Enköping kvitterar från 2-2 genom spelaren nummer 7, Emil Ripstrand. Assisterad av 92, Anton Winkel och 81, Andreas Persson. Assisten tillskrivs 92, Anton Winkvist. Och andra assist för kapten Andreas Persson, 81 på tröjan. Här har vi en utvisning på Enköping. IFK får läge att revanschera sig i powerplay om de inte lyckas göra något av den här avvaktande. Nej, Vakanainen skickar bara ner pucken. Och med 5 minuter kvar av den andra perioden så är det powerplay för IFK Arboga. Enköping spelare nummer 71. Och de tror stenhårt. Tränare Anders Svedlund, Jonny Sterner på den här första powerplay-formationen. Lilje Höök, Nordmark, Kronstrand, Rydberg och Rigelius är det som får chansen på nytt. Får kontroll på pucken direkt och lyckas ställa upp. Lurigt där av Kronstrand, men Lilje har inte kontroll på den passningen riktigt. IFK börjar om från egen zon. Rydberg. Nordmark tar med pucken in i zon. Kall passning bakom ryggen. Och då kan Rydberg samla upp på andra kanten. Kronstrand. Lurig studsig passning mot Nordmark som inte får kontroll på den. Robin Larsson ramlar, då kan Nordmark ta med pucken in i zon. Rigelius och Nordmark i samspel. Letar en öppning någonstans. Här kommer den, Kronstrand. Det kommer flippas och där kommer direkt skott. Rydberg. Här har vi en ny utvisning. Där smäller det. Det där är inte snyggt. Det där är definitivt inte snyggt från Robin Larsson. 88 i Enköping. Han smäller Rydberg, som har ryggen vänd mot planen med huvudet före in i sargen. Det här borde bli mer än 2 minuter. Jora, jora, jora. Det är ett matchstraff, mina damer och herrar. Robin Larsson, Enköpings nummer 88, får kliva ut bakvägen och gå och duscha. Det där var verkligen osnyggt. Och hör inte hemma på en hockeyrink.
Då ska vi se vad trion dömer till det här. Det kan mycket väl vara en fem minutare på domar som lagstraff för Enköping. I så fall har vi ett långt IFK powerplay som inleds 5-3. 5-3 kommer att spelas i 58 sekunder oavsett. Och ja då, vi har en femma. Enköping spelare nummer 88, Robin Larsson. Och Fredrik Julin, nummer 77, får åka över och sitta av det här straffet. IFK med 5 minuters powerplay, varav första minuten 5-3. Nu finns ju ett drömläge för IFK att koppla greppet. Och då vaknar publiken också, som ni kanske hör om det fångas upp här på ljudupptagningen. Simeonovs Nordström. Snabbt, rappt IFK-spel mot en tight Enköpingsbox. Simeonovs prövar första skottet. Eklöf räddar med överkroppen. Tre och en halv minut kvar att spela av mittronden. Vi får fortsätta spela runt. Mycket puck för Nordström och Semjonov. Semjonov ser med pucken och öppnar för Kaiser. Lurigt skott från Kaiser som samlar upp nästa puck till Semjonov. Vi får lyckas hålla kvar pucken i offensivt läge. Nordström, Kaiser. Passning mot Semjonov igen. Nu måste de hitta en öppning snabbt. Ja, bra inspelsförsök där mot Sterner, men kommer en fjärde spelare in. Skott, Sterner på returen. Studsar bakom mål för IFK Arboga. 5-4 nu för IFK. Fortsatt powerplay, 3 minuter 50 sekunder till. Och då vill ju hemmapubliken såklart ha ett ledningsmål. Blir inte där anfallet, för det tog slut när Nordström tappar pucken. Som spelas hela vägen tillbaka till Kaiser som får börja om för IFK. Och nu måste IFK föra in pucken i anfallszon igen. Noni. Niklas Noni väljer att ta fart själv här. Har han spelare med sig. Slarvig passning mot Kronstrand. Slarvig mottagning och då kan Enköping rensa på nytt. Falkvist. Liljehök. 3 minuter kvar. Av det här 5 minuters powerplay som ju tillkommit sen Enköpings Robin Larsson skickat sig själv till duschen tidigt med ett matchstraff. Liljehök. Liljehök igen. Nordmark. Där kommer ett skott som tar på täckande skridsko. Puck över sarg och teckning. 1,5 minut kvar på perioden. 2 minuter och 45 sekunder kvar på det numerära överläget för IFK. Och då kan vi tillägga här att nere i Skövde så har Skövde vänt på steken. Leder numera med 2-1 mot Grästorp. Betyder att vid IFK-förlust nu så är den sjunde plats i tabellen. Och Bara inom situationstecken 5 poäng istället för 6 inför fortsättningsserien. Så IFK har allt att spela för här ikväll. Den där poängen kan ju visa sig oerhört viktig när hela säsongen ska summeras. Så att lita på att IFK kommer gå för seger här. Kronstrand vrider och vänder lite grann. Nordmark för in pucken i anfallszon, men IFK får inte tag på den riktigt. 1 minut kvar av perioden, 2 minuter kvar av powerplayet. Kaiser får börja om. Nu måste IFK göra det bättre i uppspelsfasen. Sterner. Snabb öppnande passning för Semjonov som trampar in på egen hand. Skriver in framför mål. Och får till allt utom det sista. Sterner in med pucken i slottet. Enköping samlar upp. Ripstrand. Släpper en puck mot Simon Cederborg Nilsson och nu har någon fått en smäll och nu har någon IFK
dragit på sin utvisning och då var det inte powerplay längre. Det var det övertaget. En eftersläng från Semyonovs. Och då är det 4-4. Och IFK lyckas alltså inte utnyttja det här 5 minuters övertaget. Om de inte gör mål i 4-4 vill säga. Rigelius. Sätter fart och gör det där bra men får lite för många motspelare på sig. Då kan Enköping börja om istället. Ja, det är bara 5 sekunder kvar så det lär inte hända någonting om inte IFK kommer till avslut här. Rydberg försöker, men ur en svår vinkel är det svårt att göra mer än sådär. Ställningen är 2-2. Enköping vinner den här perioden med 1-0 efter Ripstrands kvitteringsmål. Ja, en händelserik period får vi summera alltså. Vi har sett Enköping kvittera. Vi har sett IFK i ett 5 minuters powerplay efter att Robin Larsson i Enköping ådragit sitt matchstraff. Men ingen utdelning där för IFK alltjämt. 2-2 här i TBO Ågården Arena. Och om 20 minuter effektiv tid, då vet vi hur IFK har placerat sig inför fortsättningsserien. Övriga resultat av intresse just nu. Skövde Grästorp 3-1. Skövde försöker knappa in på IFK just nu. Är IFK 1 poäng före på sjätteplatsen. Och Köping Hockey ser ut att knipa den där 10:e platsen som ger 2 poäng inför fortsättningsserien. Just nu 2-0 hemma mot Surahammar. Med den lilla live-tabelluppdateringen så väljer vi att tacka för oss och stänga ner period 2. Precis som spelarna i IFK går vi och har lite taktiksnack. Och sen är vi tillbaka igen för den rafflande, dramatiska upplösningen i period nummer 3. Så sitt kvar så ses vi om en liten stund. Avgörande ronden här mellan IFK och Enköping. Och det är direktsändning här i Västmanlands Television. Ställningen efter 2 perioder, den är 2-2. Niklas Noni och Niklas Nilsson målskyttar för IFK. Och står det här sig, då tar IFK tag i en mycket, mycket bra position inför kommande fortsättningsserie. IFK håller just nu greppet om 6:e platsen, vilket ger 6 poäng att gå på. Och det har varit en lite grinig andra period med betydligt fler utvisningar. Bland annat ett matchstraff på nummer 88 i Enköping, Robin Larsson. Och vi ska alldeles strax se till att börja period nummer 3. Och vi gör det i spel 4-4. Enköping har fortfarande någon minut att beta av på den där matchstraffet som även gav en 5 minuter i lagstraff. Samtidigt som Roman Semyonovs sitter på botbänken för IFK Arboga. Så tredje perioden startar 4-4 med Enköping som puckförare. Nordmark snappar upp den där passningen och då kan IFK börja om. Kronstrand öppnande puck för Liljehök som vänder och börjar om. Försöker han i alla fall, upptakas ganska kraftigt. Får 1-2 spelare på sig. Och Enköping vinner pucken. Och i Skövde så har vi 3-2 till Skövde mot Grästorp. Vilket innebär att om IFK skulle släppa in ett mål så tappar man en placering och därmed 1 poäng inför fortsättningsserien.
Och skillnaden på en poäng när det gäller att ta sig vidare till playoff eller ha spelat färdigt, den kan vara avgörande. Så på sätt och vis börjar IFKs fortsättningsserie här ikväll, som jag var inne på tidigare. Där har vi ett bra skottförsök av Ripstrand för Enköping. Ripstrand skjuter i sidan av målet, ytterst innan stolpen, och Enköping behåller pucken. Ripstrand igen. Nytt sånt där lurigt skott mellan benen på IFK-försvarare. Den här gången är Falkvist med på noterna. Reservmålvakten Simon Thunberg öppnar båsdörren och släpper in en ny IFK-femma med kapten Noni i spetsen. Även Nordmark, Nordström och Kaiser. Det är det som var en fyra, men nu är Semyonovs tillbaka på banan. Enköping även de fulltalet, vi har 5-5 igen. Riskabel dragning där av Kronstrand, men det lyckas ju. Nordström skickar den där pucken till Icing och får lite stryk samtidigt. Ja, tätning djupt ner i IFK-zonen här. Bra tecklat av Nordmark. Nordström fick förlänga den pucken och efter lite Enköpingskladd så är det IFK-anfall. Kronstrand, Noni, skottläge, skott utanför. Kaiser fångar upp pucken, håller kvar den i zon, har spelare med sig, Nordmark här. Totte kommer, tar på Noni faktiskt, som fångar upp nästa puck. Ja, rakt i magen på Niklas Noni. Såg allt annat än skönt ut. Noni byter, men IFK spelar vidare. Nytt försök från Nordmark, som har varit den skottvilligaste IFK-spelaren ikväll. Många bra försök, men inget mål från hans klubba så här långt. Nu har IFK en utvisning på halsen, avvaktande. Där blåser domaren av. Jag tror att det är en... Det såg ut som en hakning. Och det är Niklas Rigelius som får också sätta sig. Niklas Rigelius utvisas 2 minuter för hockey i tid 2:50. Och nu har Fredrik Jonsson skjutit iväg pucken. Så... IFK-spelaren får hoppa in på isen. Och jag hämtar pucken och gå och sätta sig. Jaha, ja. Charlie Hellström med tekningen. Vinner den framåt i sig själv och skickar ut en lång. Hela vägen ner till Eklöv i gästernas mål. Och där kommer en slarvig passning. Hellström fångar upp nästa puck. Skottläge i plocken på Rasmus Eklöv. Vaket av... Charlie Hellström att fånga upp den misslyckade passningen. Enköping tekar aggressivt så att Eklöv får göra ett ingripande. Och här fångar Hellström upp en puck på nytt in mot Sterner som väljer att vrida ner i hörnet. Borde nog inte ha gjort det, för där fångar Enköpingsspelare upp pucken. Weisskog tar fart. Flippar fram pucken till lagkamrat som släpper in mot Ripstrand. Det var Lundin med passningsförsöket. Jonsson. Ripstrand. Som ju har ett farligt skott. Testar det igen, men då är Falkvist på rätt ställe. Thank you.
Och det klingar till på resultattavlan att Surahammar har reducerat i Köping 2-1 till Köping i detta nu. För er intresserade av den matchen. Här är det Enköping i powerplay. Skott över från ESKs första målskytt, Cederborg Nilsson. Vi ser IFK med Rydberg, Jakobsson, Hellgren och Vakanainen på isen. Här fångar Jakobsson upp pucken, kan åka. Få mot den, har Rydberg med sig. Jakobsson åker själv. Fastnar i sarghörnet men lyckas ändå döda tid på det där anfallsförsöket. Och det ser ut att vara en icing puck. Jajamän. Ja, IFK är döda det här boxplayet effektivt. 21 sekunder kvar i nummer 1 underläge för IFK. Sådär, vi får se. Kolla på några perioder till. 21 sekunder kvar alltså på IFKs boxplay. Tekning i offensiv zon, det är Hellström som tekar. Lyckas tvinga kvar Enköping där så att de får lite tid på sig att ställa om på. 10 sekunder kvar på powerplayet när IFK kommer in i zonen. Då skickar Falkvist undan. Pucken fastnar i sarghörn och nu är Rigelius snart tillbaka på isen. En fråga om sekunder. Och där är vi 5-5 igen. Nordström tar med sig pucken upp längs kanten. Fastnar på täckande Enköpingsspelare. Falkvist står i vägen för skottförsöket. Nordström igen. Hellström. Kajser med den passningen mot Kronstrand som är alldeles för ensam och väljer att vända om tillfället. Gör så på ett listigt sätt. Behåller pucken under kontroll. Nilsson fångar upp den. Kronstrand. Spelar hem på Liljehög som skickar ner en djup. Bra jobb där igen av IFK Arboga. Det är Nordmark den här gången. Bra offensiv tackling av Nordmark. IFK behåller pucken. Flipppassning mot Nilsson från blå till Liljehög och Kronstrand. Som tappar pucken och då har vi ett tillfälligt omställningsläge. Som IFK inte har några problem att bryta. Bra jobb igen av Nilsson. Semjonovs ner i särhörnet. Flipppassning som domaren skickar över belysningen. Och har du haft turen att precis slappa över hit till Västmanlands Television så kan jag berätta att det är direktsändning här under onsdagskvällen. IFK Arboga tar emot Enköping. Vi är 6 minuter och 40 sekunder in i period nummer 3 och ställningen är 2-2. Vilket gör att det är viss dramatik när IFK behöver den här poängen. Eller allra helst 3 för att behålla sin sjätte plats och skaffa sig ett mycket, mycket bra utgångsläge inför fortsättningsserien. Det skulle innebära 6 bonuspoäng in på kontot redan från start. Publiken får jubla över Martin Jakobsson tackling när IFK sätter fart. Ja, bra försök där från Lukas Gustafsson.
Malmqvist med egen solåkning här, letar passningsalternativ. Freddy Jonsson försöker gå på genombrott. Pucken fastnar i ESK-målet, men Jonsson fångar upp på nytt. Ja, brytning i ESK. Åtta minuter spelat exakt när Nordström börjar om för IFK. Som som vi har varit inne på tidigare ikväll, kniper sjätteplatsen inför fortsättningsserien, om det här resultatet står sig eller om det blir minst en poäng ikväll. Det skulle innebära att bara Lindlöven ligger bättre till när fortsättningsserien startar. Femteplatsen ger ju 7 poäng, den har Lindlöven redan säkrat. IFK på god väg att säkra sjätteplatsen här ikväll. Men vi har 12 minuter kvar och det kan gå fort i hockey, som ni vet. Faktiskt Arboga Södras fotbollstränare Mikael Wiker som brukar slänga sig med det citatet. Jönköping behåller pucken i anfallszonen för IFK att jobba. Här kommer ett misslyckat skottförsök. Signerat Jonsson. Omställning i IFK. Passningen mot Hellström. Har Simeonovs med sig. Passningen bakom honom. Sterner får fånga upp pucken. Nu får Simeonovs den. Spelar på backplats här i Nilsson. Eller Helgren var det. Vakanainen var det där. Och då har vi 3 mål mot 2. När Martin Vakanainen pangar på från blå linjen. Ett nytt backskott som går i mål för IFK. Martin Vakanainen var namnet. Och IFK kopplar ett järngrepp om den där sjätte platsen, om de där 6 poängen, om det där försprånget inför fortsättningsserien. Det är ett stort jubel här i TBO och Gården Arena. Där är Arboga Army och en hel del besökare till Ladies Night på plats. Hellgren och Semyonovs med assist respektive andra assist. Samtidigt i Köping har Surahammar kvitterat 2-2 där mellan Köping och Surahammar. Bra passning försök av Karlsson, men passningen bryts av Jönköpingsspelare. Rydberg istället, nu är det 3-2 tillfälligt, 3-3 i alla fall. Rydberg till Regelius, har spelare med sig. Nordström håller kvar pucken tillfälligt, men Jönköping får kontroll på den. Vi har en avblåsning. Frågan är för vad? Eventuellt har varit offside, men svårt att säga. Bra gjort av Kronstrand, men Enköpings back fångar upp nästa puck. Omställningsläge, och här går det undan. Här går det fort, men passningen misslyckad.
Zubenko får inte fram den. Arboga istället. Nilsson. Bra öppnande passning där av Enköping. Det är Cederborg Nilsson som testar skott. Bra räddning Falkqvist. Ja, nu svänger det här i matchen. 9 minuter kvar. Charlie Hellström skickar ner den. Eklöf tvingas hålla pucken och då har vi en offensiv IFK Tekning. Kontakt på pucken till slut. Sterner får en tillfällig skottmöjlighet sen Hellström spelat in den. Ja, det svänger i mittzon. Enköping istället. Hallqvist. Och blockering utav Hallqvist. Åtta minuter kvar med några sekunders undantag när IFK kopplat greppet om den här matchen. Vi kommer förmodligen få se ett Enköping som kliver fram i jakt på en kvitteringspuck snart. Så att har det varit uppe tidigare så lär det bli så ännu mer ju närmare slutsignalen vi närmar oss. Julin med ett par dragningar men fastnar på IFK-försvaret. Freddy Jonsson får samla upp eget sarghörn. Passningen går inte fram till Rigelius i Enköping. Ny puck mot Julin. Här en mot en. Nordström håller honom utanför. Utanför slottet, utanför skottläge. Utanför någon farlighet. Jonsson skickar ner den där för IFK. Nordmark spelar på benskyddet på Enköpings forward. IFK börjar om, Liljehög. Hockas fast, ingen åtgärd av domartrion. Enköping får ta tillbaka pucken. Och nu går det fram och tillbaka. Fram och tillbaka, nu är det. Och blockering. Ja, vi såg nyss en och en halv minut lång spelsekvens utan avbrott. Där pucken bara byter ägare. Och jag får inte Enköpinga tryck här så lär fortsätta tryckas på. Och då kommer ännu fler öppningar för IFK. Kanske det även resulterar i någon målchans. Men IFK är klart nöjda med ledningen så här långt. Det är ju det det handlar om ikväll. Befästa den där tätpositionen inför fortsättningsserien. Semjonovs. Öppnande passning mot Sterner. Pucken smiter lite för långt och då är... Enköping samlat. Riktar till Hallqvist, Hallqvist. Ja, bra möjlighet efter vikt väggspel kan man säga. En kvick kombination.
Målskytten och potentiell matchvinnaren Vakanainen samlar upp den pucken. Som Hellgren får skicka längre. Vakanainen. Hellgren. Enköping, skott kommer att lura i vinkel. Ingen trafik framför mål på den pucken. 4,5 minut kvar nu. Nu börjar Enköping bli allt mer desperata. Försöker trycka på. Gör det bra också, men samlat IFK försvar håller fortet. Mitt Enköpings försök. Falkvist styr den här pucken upp i nätet bakom plexiglaset. Och vi får en tekning och ett avbrott och en chans att samla sig för IFK. Som ju har 3-2, som har sjätte platsen i sin hand. Och som bara behöver hålla tätt i 4 minuter till för att det ska bli verklighet. Det är ju så i en tight fortsättningsserie att en poäng kan vara värdefull. Men här får IFK problem att hålla den, för nu är det en avvaktande utvisning. Och där kommer signalen och då har vi en hakning på nummer 7, Henrik Nordström. Och då har gästan Enköping ett gyllene tillfälle att ta sig tillbaka in i matchen. IFK-arna som ska se till att det inte blir så är Oliver Nordmark, Joakim Liljehög, Niklas Noni och nummer 28 är va? Jajamän, Niklas Nilsson. 2 minuters boxplay för IFK. Bra lirat av Enköping, men också bra försvar av Oliver Nordmark. Noni hakas upp, ingen åtgärd. Enköping får börja om. Vejskog för in pucken. Vejskog med dragningarna. Här kommer passning. Här kommer skott, försök Cederborg. Nilsson utanför. IFK kan skicka en lång puck och då kan Charlie Stern, en ny inbyttare boxplay, åka på det. Men Eklöv börjar om. IFK har lyckats stänga 50 sekunder. Minuten kvar av powerplayet för Enköping. Och då fortsätter Charlie Hellström, som har jobbat så bra i offensiv zon, att vara i vägen. Ja, de får inte lätt att ställa upp i Enköping. Här kommer chansen kanske. Och där får de igång liret. Där kommer skott. Där kommer returen. Och det är mål. 17:26 på klockan och vi har 3-3. Johan Ek, nummer 20 för Enköping, är det som kliver fram. Och det är ju så svårt att försvara sig när ett powerplay-lag får igång den typen av spel. Skottet kommer. En skymd Falkvist stöter ut den rakt in i trafiken. Och i den trafiken står Johan Eko och stöter in puck. Ja. IFK har ju fortfarande... Enköping kvitterar till 3-3 genom spelaren. Men 20, ett mål till bakåt, då är det en poäng mindre. Av 55 Anders Svanberg och 63 Ludvig Perkvist. Samtidigt i Köping. Köping Hockey 2, Surahammar 3. Vändningen är fullbordad där just nu. Surahammar har alltså vänt ett 2-0 underläge. Leder med 3-2. I Köpings ishall.
Där har vi Cederborg Nilsson som får gratis möjlighet. Pucken smitter ifrån honom. 2 minuter kvar, då är det IFK istället. Ska vi få ett segermål åt något håll nu? Kaiser försöker. Noni försöker. Och Kronstrand får nästan tag i returen. Vi ska lyckas ställa upp Charlie Hellström med skottet. Men ur snäv vinkel så skjuter han över både mål och sarg och plexiglas. Samtidigt i Köping. Nu kommer rapporten om att Surahammar har gjort ett fjärde mål. 2-4. Där alltså. När Arboga går för ett segermål hemma mot Enköping. En puck upp mot Liljehök. Här är Charlie Hellström istället. Han vill avgöra. Testar skott. Blockräddning. Eklöv. IFK hinner inte fram till den tekningen, så domaren släpper pucken i alla fall. Enköping kan enkelt rensa ut den. Och då tickar klockan upp på 19 här i period nummer 3. Minuten kvar. Och där är så, släpper Arboga inte in någon mål här, så är sjätteplatsen klar. Men det vore såklart en helt annan grej att avsluta med en seger. Nordmark pekar mot Cederborg Nilsson. Det är Nordmark som vinner den. Vakanainen samlar upp för IFK. Noni samlar upp nästa puck och då får Nordmark någonting att åka på. Bra jobb av IFK-centern. Pucken mot Noni går inte ända fram och Enköping istället. 15 sekunder kvar. IFK håller i. 10 sekunder kvar. Nu ska det inte gå att förlora den här matchen i alla fall under ordinarie tid. Skottförsök i sista sekunden, Semjonovs. Men vi har 3-3 efter full tid. Och då säger vi grattis IFK Arboga till 6 poäng inför fortsättningsserien. Sjätteplatsen är i hamn. Den kommer att spelas om 5 minuter med 4 spelare i vårt lag. Och förlängningen här blir ju något av akademisk betydelse i fråga om poängen för fortsättningsserien. Men förlängning är ju alltid förlängning. Det är spel 4-4 i 5 minuter i jakt på ett mål. Annars väntar ett straffavgörande. Och det här brukar innebära upp ett spel. Dramatik och väldigt, väldigt kul förstås för den spelare och det lag som lyckas avgöra. Ja, som sagt, vi väntar på förlängningsspel här. Spelarna är redan ute på isen och gör sig redo. Domarna gör sig även de redo ute på isen, så att det är väl dags vilken sekund som helst. Jo då,
IFKs första förlängningsfyra. Liljehök, Rigelius, Nilsson och Astley Rydberg. Köping som kontrollerar pucken först. Cederborg Nilsson fastnar på Rydberg som jobbar bra. Rigeli samlar upp. IFK spelar runt på alla fyra. Här är Nilsson. Nilsson väljer att ta fart. Tar också skott. Nu kan IFK hålla kvar pucken i zon. Liljehög. Pucken dansar på linjen men IFK behåller anfallsspel. Anfallstrycket. Rydberg släpper puck. Och där kommer inspel och där har vi jättemöjlighet för Nilsson som inte får träff. På Rigelius passning. Lång Enköpingspassning som misslyckas. Liljehög samlar upp. Vrider och vänder lite men fastnar med pucken. Och då kan ESK-försvaret börja om. Minuten spelat lite drygt när vi har en icing. Och teckningen är som ni ser i anfallsläge för IFK. Kronstrand förlorar den så Enköping kan samla upp igen. Julin. Fredrik Julin släpper pucken. Och här kommer Vejskog med fart. Fastnar på Vakanainen. Målskytten för IFK. Som gjorde tredje målet. Spelar till en annan målskytt. Niklas Noni den första ikväll. Nu skickar ni pucken mot ESK-målet och IFK byter. Lite lurig studs där på pucken när Falkvist lämnar buren. Men han får den som tur var i bröstkorgen. Och med en halv minut på klockan. Tekning. Det är en halv minut kvar för lagen att få till ett avgörande under speltiden här. Mycket bra jobb där över Nordmark som fångar upp pucken. Semjonov, han vill gärna trampa. Har han passningsalternativ? Där är Nordmark tillbaka mot Semjonov. Lite för brant puck. Semjonov bakom målet. Nordmark och Semjonov jobbar... bakom motståndarkassen. Får inte tag i pucken. Lång väg ännu för IFK. Mycket bra dragning där av Lidstrand. Här kommer skottet. Bra försvar ännu av IFK. Halva förlängningen spelade IFK. Med puck. Kaiser. Öppnande passning för Sterner. Och där har vi Charlie Hellstrand. Hellström ska det vara förstås. Charlie Hellström igen. På Nilssons passningsskottet. Vi tar i nät men utsidan av målet. Enköping istället. Med en offside-åkning. Ja, bästa chansen så här långt i förlängningen. Charlie Hellström. Med ett skott i burgaven kan man säga. Målburens sida slash baksida. Bra tekat där av Charlie Hellström som fortsätter vara aktiv här i förlängningen. Liljehök med puck släpper upp på Sterner. Sterner skickar den längre mot Hellström. Enköping samlar upp och då går det fort åt andra hållet. Passningen bryts av Sterner. 2-2. Sterner har Hellström med sig. Väljer skott. Täcks av försvarande klubba och vi har teckning. Ja,
nästa fyra in för IFK. Det är Rydberg, Egelius, Vakanainen och Hellgren. Rydberg vinner tekningen men pucken försvinner alldeles för långt. Vakanainen får börja om. Rydberg, öppnande passning för Vakanainen. Nu kan han trampa in i anfallszon. Skott kommer. Bra tryck i det skottet, men Eklöv boxar ut den med klubbhandsken. Där fastnar pucken för Enköping. Rigelius med skottförsöket. Eklöv tvingas till en ny räddning. Ja, det blir intensivt och chanser dyker upp när det blir spel 4 mot 4. Kronstrand, Noni, Nordström här med puck och Kaiser in. Kaiser väljer skott därifrån. Gör det bra, studsar på täckande försvarare ut. Lidstrand sätter upp pucken, här kommer Enköping in. Läge att åka, gör så också. Tallqvist släpper in puck mot Jonsson. IFK spelar i vägen. Där har vi en minut kvar av förlängningen nu. Där är Kronstrand. Och Noni inte läser den där situationen rätt. Vi har en offside. Ja, ska vi få ett straffavgörande här ikväll? Eller får vi ett avgörande mål? Det är frågan. 58 sekunder på sig har spelaren att besvara den. Bra jobb igen av Charlie Hellström och då kan IFK eventuellt vinna pucken. Ara Liljehög håller kvar den för Hellström som släpper till Semjonov. Domaren lite i vägen är Semjonov som försöker åka in. Får till skott ändå. Pucken ner i sarghörnet och då kan Enköping börja om. Går den åt andra hållet istället. Cederborg Nilsson vinner den pucken men har ingen med sig. IFK kontrollerar puck men då blir det misskommunikation. Falkvist spelar en fel tillfället. Och Enköping kan anfalla. 15 sekunder kvar. Skott måste komma. Kommer där. Rakt i famnen på Alfons Falkvist. Som reparerar den där misslyckade passningen. 10 sekunder återstår av förlängningen. Inget mer än så händer i denna förlängning. Även den slutar oavgjord. Vi har ställningen 3-3. För att summera matchen så här långt. IFK tog ledningen med 2-1 i första perioden. Niklas Noni och Niklas Nilsson målskyttar. ESK kvitterar till 2-2 i den andra. Och den sista perioden slutade 1-1 med Martin Vakanainen som IFK målskytt med ett backskott. Förlängningen mållös och vi avgör detta med ett straffavgörande efter att ismaskinen har varit inne och gjort sitt. IFK Arboga har i vilket fall säkrat sjätteplatsen vilket i praktiken omsätts till 6 poäng och en andra plats. Litet försprång på övriga lag förutom Lindlöven när fortsättningsserien tar fart här mellan jul och nyår. Och under tiden som vi väntar på att vi ska komma igång med straffarna så kan jag meddela att alla matcherna på resultattavlan är färdigspelade. Och där får vi det och bekräftat att övriga matcher sjunde Gräsborg 3-2. Lindlöven, Mariestad 3-0. Köping Hockey, Surahammar 2-4. Gör att Sura vinner det länsderbyt. Surahammar slog Köping. När det annonseras ut så jublar IFK-publiken. Visar på KAK-rivalitet. Den andra matchen av intresse för tabellen. Skövde mot Grästorp slutade 3-2. Skövde upp på 37 poäng nästan ifatt IFK som smet iväg och
landar på 38 eller 39 beroende på utfallet i den här straffläggningen. Grästorp hade ju chansen att gå ifatt Köping Hockey, men tog den inte. Köping behåller 10:e platsen och kliver in med 2 poäng i fortsättningsserien. Och ja, den här straffläggningen är alltså det sista för IFK-spelarna innan de får tillfälligt jullov, kan vi säga. Det blir en ungefär 20 dagar matchledigt utrymme för att sätta i sig någon julmust. Kanske någon julskinka med gästabudsenap eller vad det nu bjuds på, men förmodligen inte allt för mycket. IFK kommer förstås hålla igång med träningarna, komma hungriga och redo när nedsläpp sker. Lottningen till den kommer också komma ut här mellan nu och jul, så att alla hockeyfans här i regionen får reda på och kan pricka in vissa datum lite extra, kanske derbyna mellan Arboga och Köping framförallt. Och ska vi passa på att göra en summering av IFKs höst, så kan man säga att med det här nya unga IFK och den dynamiska tränarduon som har kommit in, Johnny Sterner, Anders Svedlund, så får IFK klart godkänt. Målet var ju att gå till Allettan, det har man inte nått, men under stora delar av hösten har IFK bjudit på riktigt, riktigt bra hockey. Laget har utvecklats allt eftersom, även om det har dippat lite här på slutet. Och flera unga spelare har tagit plats och blommat ut. Så att även fast det inte blir Allettan nu, så går IFK en spännande hockeyframtid till mötes. Och kan säkerligen ta välförtjänt julbreak här och veta att man har gjort det bra inför fortsättningsserien. Men nu är det straffläggning vi ska ägna oss åt. Målet står till höger i bild. Arboga som börjar med André Astley Rydberg, straff nummer 1. Rydberg testar skott och den smiter in. Eklar på pucken, men den smiter hela vägen in. Och vi har 1-0. För Enköping kommer deras spelare nummer 7, Emil Rysland. Vi ska lägga 3 straffar vardera och räkna ihop resultatet. Just nu alltså 1-0 IFK i straffläggningen. Littran. Ja, snygga dragningar, men Falken stänger med. Och det är en jätteräddning när Emil Rikstrand fintar ner Falkvist, som ändå hänger med och plockar den där pucken. Och nu kan Niklas Noni ge IFK ett försprång som heter duga. Han tar fart rejält, IFK-kaptenen. Och skottet är mindre lyckat. Fortfarande 1-0. Näste man till rakning. Det är Enköpings kapten nummer 81, Andreas Persson. Enköping är spelare nummer 81, Andreas Persson. Persson mot Falkvist. Persson med bra fart, han också väljer också skott. Och den fastnar mellan Falkvists ben och ett. Ja, lite klyschigt, men den glider faktiskt in i mål. Och det är kvitterat.
Oavgjort i matchen, oavgjort i straffläggningen. Tredje straffläggaren för Roger, spelaren nummer 25, Roman Semjonovs. Roman Semjonovs för IFK. Tappar pucken, repar sig, glider in. Bra dragning, försöker med en Foppa fint nästan, men Eklöv sträcker ut benet och hänger med. Och då har Enköping chansen att avgöra. Och den tredje straffläggaren för Enköping är spelare nummer 20, Johan Ek. Johan Ek med nummer 20 på ryggen. IFK-publiken buar för att störa skytten. Får se hur störd han blir. Tappar pucken men repar sig. Och det blir nästan till en fint när pucken studsar upp och Ek kan skjuta in. Och då spelar nummer 20, Johan Ek. 4-3 totalt. Enköping, ja, bonuspoängen till Enköping, men den är som bekant av akademisk betydelse. IFK Arboga säkrar sjätte platsen. Sex poäng till IFK inför fortsättningsserien. Hemmaklacken Arlanda för denna match. Vi önskar alla en god jul. Snabb summering här igen då. Vi har 3-3 efter full tid. Det är Niklas Noni, Niklas Nilsson och Martin Vakanainen med IFK-målen. Men gästan Enköping vinner med 4-3 avgörande straff. Hjälte nummer 20, Johan Ek. Och ja, Hockeyettan Västra är över för den här gången. Vi går in i fortsättningsserien mellan jul och nyår och fortsätter in på 2016. Västmanlands Television tackar er tittare som har varit med oss ikväll och under hela den här sporthösten. Vi har ju sänt en hel del hockeymatcher och förhoppningsvis ses vi i rutan igen när fortsättningsserien tar fart. Vi vill även passa på att puffa för vår basketsändning här på lördag. Håll utkik efter den, då är alltså Köping Basket i aktion. Med det sagt så tackar vi för oss ikväll. Björn Blomgren heter jag som har pratat. Per Hemström bakom kameran. Tack och trevlig kväll. Vi hörs och syns.